Och här i Stockholm södra är det med gångavstånd ungefär 1 kilometer till tunnelbanesgranarin mot Hässelbystrand och Hagsätra Farsta stadsgränsen. Det är pendeltåg mot Båstad, Märsta, Uppsala och Brandsvallsbyckan här fortsätter.
Närmare 13 minuter av denna video har gått. Av norrgående och södergående tåg.
Och vi är framme vid bussen. Det är i Stockholm södra. Efter det fortsätter vi mot Älvsjö och Västerhaninge. Vidare till nästa scen i Årsta. Jag ska träffa dem imorgon.